Då jag öppnar pifabbar. Men, illa, vad säger jag, illa? Bra, för du ska väl spela mer. Ja, kan jag göra. Oh, andra våningen, hoppa ner. Där borta. Jag kommer pusha över vägen, 100%. Jag kommer över mot dig. Han blir skjut. Fuck, det var någon här uppe. Jag fick han. Nice. Det låg en snubbe på golvet här uppe när jag stod och tittade ut genom fönstret och började skjuta på mig.